Välkomna till klubbarnas klubb! Det här är klubben man vill vara i om man vill vara i en klubb. Hej! Välkomna till klubben! Klubb! Idag ska vi göra 5 second klubbord! Vi har en burre. Okej, du, 5 seconds challenge är ju ganska make sense eftersom att det är 5 sekunder. Och så läser man någonting på lappen och så dens tur det är får 5 sekunder på sig och lista ut så här 5 grejer. Till exempel, säg att svaret är ballong och jag bara, det är något runt med... Nej, det är sant. Eller är det riktigt? 5 seconds challenge är väl så här, det är väl typ så här, säg 3 saker. Säg 3 saker som är kalla. Då får du 5 sekunder på dig. Jaha. Och 5 sekunder då? Ja. Ja, då måste vi. Jag tar 5 sekunder på telefonen. Så då. Jag tar blocket. 5 sekunder då. Okej. Okay. Då vet du. Eller? Lycka till. Vi fyller 5 second challenge. Gud, jag. Men då gör vi så här. Du läser upp. Du börjar. Jag tar tiden. Mm. Jag kommer läsa för dig, hon tar tiden och sen så skickar vi så här. Hej. Då kör vi. Är du redo? Nej. Så jag läser så trycker du på start. Just det, jag syns trycka. Okej. Och man börjar trycka när hon har läst. Och man börjar trycka. Ja, det var helt rätt. Det känns som jag har lock för öronen. Okej, är du redo? 3 saker som är tunga. Viktor och Molly och nej. 0 poäng. 0 poäng. Det är Molly. Okej, nu ska jag läsa för Molly. Nej. Ska du vakna nu eller? Okay. Ja, det gör jag. Men det här är ju jättelätt. Men det gör jag. Det är man för olika. 3 möbler. Soffa, bord och stol. Bra. Yes. Ha. Nu ska du ta tiden för mig och Molly ska läsa. Ja. Tre saker man kan ha på huvudet. Hatt, rosett, mössa. Oj, 2 sekunder. Gubben. Nu ska jag läsa. Är du redo? Ja. Okej, nästa. 3 saker som finns i skolan. Penna, suggummi, pennvässare. Ja, bravo. Ja. Yeah! Vem? Okej, Molly nu. Okej, are you ready? Ja. Yeah. 3 saker som finns i ett kök. Det finns kyl, frys och skåp. Bra! Good! Yes! Nu ska jag läsa. Du ska läsa för mig. Ja. Jag har lite svårt med det här när rullande system. Oj, den här kommer du kunna. Oj, tänk om jag inte kan den bara för att du sa det. 3 filmer! Harry Potter! Harry Potter är ingen film. Och så sa jag Harry Potter. Jag tänkte att du tänkte för många filmer samtidigt. Ja, men Harry Potter är alla filmer som räknas för mig. Så att vem är det nu? Jag läser för Hollywood. All right, hey. 3 ord på spanska. Hola, me llamo. Ja. Det är inte ord. Ja. Men vi kollar poängställningen lite bara för att ha koll. Vi har 2 poäng på rosa gubbe. 1 poäng på lila gubbe, 2 poäng på blå gubbe. Okej, och vi... Holly ska läsa för Molly. Okej. 3 saker som finns i naturen. Löv, bark och snö. Okej, jag tycker jag svarar. Av allt! Är det jag nu? Ja, okay, den här kan du. Nej men sluta, du stajkar mig. Fokusera. Ja. 3 saker som finns i havet. Fisk. Tång. Snäcka! Nej! Hon behöver faktiskt en till. Ja, det är lugnt. 3 saker som inte finns på riktigt. Pinocchio. Ja, den här var svår. Många tankar på P. Okej. 3 saker som finns på ett flygplan. Det finns dricka, det finns en människa och det finns en stol. Ja. Ja. Aha.
Tre saker som smakar sött. Godis, glass, socker. Ja. 2 sekunder. Usch, det är inte så många lappar kvar här nu. Är du redo? Mm-mm. Håll i. Ja. Tre städer i Sverige. Malmö, Trelleborg, Vellinge. Är Vellinge en stad? Vellinge kommun. Tyvärr. Tyvärr. Tre idrottsgrenar. Innebandy, basket, fotboll. Yay! Oui. Tre appar. Instagram, Facebook, WhatsApp. Bra. Oh. Kommer du ihåg när vi gjorde så här? Vi skulle göra rapgrej. Det lät beat. Ja, just det. Det var en gång vi gjorde en sån här. Ja. Vi hade lite problem med den här challengen. Mm. Och så började vi med att så här bara... Tre appar. Saker Facebook. Som är gula. Cola, citron. Exakt! Jag tror det är ett bra flow. Vill du prova? Absolut. Mm. Nu har vi... Nu ska jag läsa för dig, va? Ja. Och då får jag ju göra kommer... bitet. Ja. Okej. Är du med? Okej. Tre saker som är gjorda av plast. Papperspås. Papperspås. Bra försök. Bra försök. Du skulle inte ge bitet. Du skulle läsa. Du ska inte läsa i... Jag läser i takt och sen 5 sekunder. Jag vet, för det är jättesvårt att höra. Ska vara såhär. Tre saker som man gjorde av saker i plast. Men så långsamt, då hinner du inte säga ens. Nej. Bara. Vi provar igen då. Du får en chans till. Okej. Du får en chans till. På samma lapp. Nej, vi tar bort den och får en ny. Okej. Okay. Ska jag inte läsa i takt nu då? Jo. Okej. Okay. Gör vad du vill och så lägger du på biten bara. Okej. Okay. Det kommer att igen. Okej. Okay. Vem gör du bitet? Jag gör ju bitet. Ah. Tre grönsaker. Gurka, majs, tomat. Ja! Ja, det hjälper. Det är det. Det är det. Ja, det måste vara det som hjälpte mig. Tre saker som är gula. Majs, citron och sen en ajlök. Det är så slut. Tyst! Det är jag som ska lägga bit på. Ja, och jag som ska svara. Nej, det går inte. Jag behöver mer bas. Okej, men jag är inte så basig. Det är såhär boom. Ja, det är bra. Kom igen nu, snabbare. Okej, snabbare. Alltså. Vad är det här för... Men kan du inte... Hur gör jag när du såhär ska göra typ beatboxa? Gör det snabbt bara. Gör det. Eller jag behöver nog lite mer... Okej. Tre svenska låtar. Främling. Sommarnatt. Sommaren är kort. Han gör. Nej. Nu har vi varsin lapp kvar. Okej. Tre yrken. Snickare, bagare och sångerska. Ja, bravo. Alltså det var en halv sekund kvar. Nu kör vi. Gud, det var en lång mening. Tre saker som flyter på vatten. Badring. Jag. Och en barn. Och en badring. Det måste ju vara chill också. Badring. Jag och en boll. Men jag tycker du får godkänt för att det var så himla bra. Nu är det en sista till mig då. Som du får hitta på. Och du tar tiden. Så du bitar. Hur många stavelser är ditt namn? 2. Yay! Det var inte 3 saker. Nej, det är 2. Jag ska inte säga 3 saker på 5 sekunder. Som är någonting. Ska man? Ja. Va? Vadå, ska man inte bara svara på det som står? Jag går hem. Ska vi inte svara på 5 sekunder bara? På vad som helst? Nej, det är 3 saker. Det är 5 second challenge. Så är du som förklarade det för mig förut. Nu ändrar du reglerna som jag sa från början. Men vadå? Nej.
5 seconds är ju på 5 sekunder. Ska man säga tre saker som är någonting? Men vad är tre? Då får det ju vara 3 things in a 5 seconds. Men vi har ju gjort thing. Det. Det var ju du som förklarade för vi håller den också. Ja, men jag glömde bort. 4-5 poäng fick jag. Aha. Vad var min sista då vi inte hade någon lapp? Jag har också 5. Har du också 5? Nej, jag hade 6 för jag fick ju rätt på min. Jag tror Molly vann. Ja, jag tror också det. Rata den här challengen. Hur bra var vi? Från 1 till 5. Välkommen tillbaka nästa vecka till Klubbarnas klubb.